1291, var skär linjen x dividerat med a plus y dividerat med b är lika med 1 koordinataxlarna. Som vi har e0 och när x är 0. Nej. När x är 0. När y är 0, så x dividerat med a plus 0 dividerat med b är lika med 1. Så den här är 0. Så om vi x dividerat med a är lika med 1. Vi multiplicerar båda med a, båda led. Så den här blir 1, så x är lika med a. Så här är det a. Om x är 0 så har vi 0 dividerat med x är med a plus y dividerat med b är lika med 1. Den här är 0 så har vi y dividerat med b är lika med 1. Så om vi multiplicerar det med b, den här är 1 så har vi y är lika med b. Där korsar de. Det beror på vilken värde ni ska ge till a och b.